HVO är syntetisk diesel. Det är gjort antingen på slaktavfall eller på raps. Den HVO som säljs i Sverige. Det kan även göras på palmolja och soja. Det är väldigt likt diesel, det är egentligen bara densiteten som skiljer. Det gör att man kan byta och köra antingen på diesel eller HVO, liksom väldigt flexibelt. Frågetecken runt HVO, det är väl egentligen tillgång och pris. Idag är HVO helt skattebefriad.